jag valde sådana här välkomna till en video. Idag kör jag på en server som heter Tarahara. Med Hiop, aka Felix. Yeah. The bird girl. Ingen vet egentligen. Girl. The girl. Jag och Felix och Linus, hans kusin, startade en server som heter Tarahara. Och ja, det ska vara en survival server där vi går runt och bara kör lite YOLO och stuff. Ja. Eller hur? Liksom. Vänta, äter du kanin nu? Nej. Vanlig biff. Kanin är jättegott. Okej. Okay. Så här är till sådana här heliga träd. Fast de här kan vi haka ner. För det är vårt heliga träd. Det är inget heligt träd. Nej. Det är så oheligt. Jag behöver verkligen ha en cool, men okej. Okay. I will take the next cow. Oj, jädra vilken boost. Jag flög iväg. Vet, kaniner. Kaninkött är alltid gott. Ja! Får. Får inte vara får hålla. Precis. I alla fall. Så vi kommer spela på den servern, men Linus är inte online nu för att den laggar för honom. Och jag har servern på min data som jag spelar på nu, och det borde inte jag ha egentligen, för att det bästa på någon annan, och jag försökte göra det förut men det gick inte på min mamma och pappas data. Okej, nu har jag råd med en säng i alla fall, det är nice. Har du råd med det? Jag har råd med en säng. Gud, alltså de här det ser så sjukt cool ut, de här lite bergen, alltså det är helt makalöst. Jag ska flytta härifrån snart. Ska vi inte bo här? Jag vet inte. Det är... Nu har jag börjat bygga mitt astra hus. Åh oh, nej. Jag vet inte, för det är liksom... Vi kan börja bo här. Det här är ju fint, men... Man kan alltid... Alltså det här grusberget till exempel, det kan vi fixa. Jag vill ha kött. Kör inte alla kaniner? Nej, vi borde typ inte göra det, men de spånas upp hela tiden. I kaniner överallt. Kaniner överallt. Nej, men alltså jag tänker så här. Vi kan väl börja här, så vi kan bo typ i det här huset tillsammans. Och bara mina och bara alltså bara köta på massa grejer. Och så bygger vi ett asfett hus. Och sen så börjar vi... Vad sa du? Vi gör någon storm och sånt här, för jag har ju gjort typ town hall. Ska vi göra det här? I så fall, ifall vi ska göra någon storm här, så får jag ju ha town hall typ. Det är mitt hus. Men det var för det är stort och maffigt. Men alltså, vi kan ta någon annanstans. Och så kan vi kolla. Så har vi hav där borta, och där kan vi också ha en typ, vad tror jag, en fin brygga, nej, hamn. Och sen, kolla, visst är det, du vet den här dalen här, det ser ut som en typ skitcoolt ut, så vi kan typ en mur och så två ingångar, ja, det ser bara fantastiskt. Nej, du förstår vårt dyrt hus, vårt enda fina hus. Jag kan ta den här grejen, bara det gör ingenting. Den här kan jag också ta. Den gjorde jag också. Gotta go fast. Okej. Okay. Så vänta, vi måste visa ditt hus också nu, den är ju väldigt fint. Den är ju väldigt fin. Det är ett väldigt fint hus. Okej, okay, så det här är Felix Fågelbo. Haha, det är Felix Fågelbo. Lol. Alltså namnet är Felix Fågelbo. Okej, okay, så det här är Felix Fågelbo. Felix Fågelbo och Fågelbo. Vad fint det är, eller hur? Han har som en gravel här, kolla. Nej, det är ju sån här Ammonite, vad heter det? Ammonite. Heter det? Typ Ammonite. Ja, men det är typ samma sak, säger vi. Här har vi en heliko. Nej, vi är inte hinduismer, men alla måste ha en heliko. Och kolla här, här är vårt hela träd, eftersom det här var liksom det enda, vad heter det här trädslaget nu igen? Spruce. Och liksom, det är inte, ska ju egentligen inte vara spruce här, så liksom, ah, det var bara helt fantastiskt. Okej, okay, det är lite spruce där, men de är inte heliga. Så det är vårt hela träd. Jag ska lämna av lite grejer, jag behöver kista så var fast här, den är perfekt. Så ska jag gå och hacka lite trä. Jag ska häcka mig till lite trä. Jag ska gå mina. Vad ska du gå, sa du? Och mina. Mina, det är bra. Mina. Där hade jag dörrar. Det är bra att ha dörrar. Eller kanske jag annan. Alltså, sådana dörrar i det här slaget är inte fina. Men jag vet sån här...
Oh, jag vet inte vad det är för träslag, men det är så jävla fina dörrar. Jag borde grilla på lite kött, alltså. Ja, alltså. Jag har väldigt mycket raw mutton, och så har jag rabbit och lite beef. Vad sa du att du hade något? Mutton. Alltså, du ska ta hela, sidan, vad ser min engelsk uttal? Vad sa du? Raw mutton. Men jag har ingen jävla aning. Nu har du det. Nu har jag det, precis. Inte tack vare dig. Nej. Nej. Jo. Inte alls. Lite det här är säkert verkligen jättekul att kolla på. Det är riktigt kul. Men så, man ska inte säga så i en video. Det är liksom, där gjorde du ett väldigt stort misstag. Du ska aldrig säga, du ska säga wow! Wow! Alla kommer bara wow! Jag älskar det här. Bara, wow! Du måste liksom vara glad. Fy, vad var det jag tänkte göra? Jag kan tänka lite sån här lite rabbit. Biff också ska vi grilla på. Vad tänkte jag mer på? Jag har mina två yxor. Jag har väl allt jag behöver på min resa. Så, let's go. Bam, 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 bam. Nej, nu blir copyright och jag börjar sjunga jävla crazy frågor liksom. Can't think so crazy. Jag borde inte hacka ner de träd, för de ser lite så fina de är där. Fina träd. Alltså det här landskapet är riktigt snyggt. Det här typ. Har du gjort en snopp sjö? Har du visst gjort? Nej, det har jag inte. Kom upp här då. Okej, var är du? Ja, jag är här. Alltså, såg du inte mitt namn? Nej, uppe på det här sätt. Vad är berget, du vet. Kom här, din lilla buse. Kom här. Nu ska jag visa dig vad du har gjort här. Förklara mig, vad är det här? Det är faktiskt inte jag, det är du. Nej, jag? Var det jag? Inte jag i alla fall. Inte jag. Gud, vad coolt! Alltså, har du seriöst inte gjort... Det kan vara Linus, tror du? Nej. Men... Vi har en helig pöl. Det har varit du. Men det är inte jag. Vi har, tyckt, vi har en helig pöl. En helig penis? En helig penispöl. Gud, vad coolt. Här är en till. Pöl. Jag pölar överallt. Så jag gillar att den här gruset som är överallt. Överallt. Men jag gillar de nya blommorna. Eller nu är de nya, de kom 1.8, tror jag. Riktigt fina är de. Inte de nya blommorna? Jo, de kom jättelänge sen. Inte de här, nej. Jo. Inte så länge sen, va? Time to mine, getting an upgrade, woohoo! De kom bra sen. Undrar du, var det så? Jag får mig någon så ganska nyss. Jo, det är jag. Är det de här som gör en fin dörr? Det ska vi se. Det är så en jädra fin dörr som annars... Nej, det är inte den här. Fast den här är ju också fin dörr. Det var så frågade mig, vad heter det? Hur gör man olika dörrar? Och hur man gör det? Det är olika träslag man använder. Det beror på vilken dörr det är. Det är en ny update. Och så flaggor får vi också. Och så besöka vattentempel och massa sånt coola grejer. Vattentempel är bara jobbiga. Ja, de verkar riktigt svåra. Nu är det lite challenge, alltså. Jag gjorde det med en kompis. Okej, målet med den här säger vi att det är att döda Ender Dragon. Ja. Fast vi vill fortfarande bygga upp en stad, liksom. Mm. Jag tror monstren är borta, jag tror dem. Nej. Men det var så jävla jobbigt att man kommer och bara... Jag ska ju då. Men jag kommer sätta på något snart. När vi har kommit bra lite. Men jag tror det. Jag för mig det. Jag vet aldrig. Zombie Apocalypse kommer nästan
Det är så roliga bergen som jag var helt fucked up. Jag älskar det. Okej, det kraschade där faktiskt. Det var något med mitt grafikkort. Jag vet inte vad som hände. Det var att Nvidia, det kom och bara blä. Ja, ja. Vad heter det? Felix, du har något att säga, eller hur? Va? Nej. Det är nu du ska säga det där, du vet, som du sa. Okej. Ja, Felix, du hade väl något att säga? Okej, jag ska bara ta fram pappret här. Okej. Simon kommer kanske ha ansökningar på servern. Precis. Alltså du är fantastisk. Du är så underbar. Men det kommer jag ha snarare framtid, kanske när vi har börjat liksom kör på server mycket och när allting är bara helt crazy. Eller om folk spammar i kommentarerna. Jag vill in! Exakt. Spamma i kommentarerna om du kommer in. På den där underbara servern. Jag har ingen saliv kvar. Ja, så att det kommer bli roligt om någon kommer in. Men då är man liksom, då är vi strikta. Vi är väldigt strikta vilka som kommer komma in. För det här ska inte vara en sån här server där man går runt och grifar och grejer. Det är... Grifing, här har du målat, du vet jag. Grifing isn't allowed. Allowed? Nej. Isn't allowed. Grifing isn't allowed, vet du. Nu ska vi ha en annan dörr. Så här ser den ut. Den är också faktiskt ganska snygg. Och kom ihåg också, det här är en liten reminder. När ni skriver någonting på era mobiler, till exempel, då fina. När ni skriver typ en kommentar på era mobiler så kan inte jag svara på dem. Jag vet inte vad det är, men det är något med YouTube. Man kan inte svara på kommentarer som någon skriver på sin mobil med. Jag tror det är så. För vissa kommentarer kan jag inte svara på, och jag tror det är för att ni använder mobil. Så bara så ni vet, alltså, för det är vissa jag inte kan kommentarer jag kan svara på, det eftersom det är så det är. Det tog den slut, det var bra. Är det bara jag eller är det lava precis under mitt hus? Ja, jag kan höra det knastra som en... varför då? Jag kan höra det knastra. Nu där, blubblubblubb. Blubblubblubb. Gud, verkligt. Ja, det var det. Här var det lava. Exakt under mitt hus, det var perfekt. Wow, jag hittade också lava. Ja, men alltså jag vill inte ha lava under mitt hus. Och så finns det iron här också, det vill jag ha sen. Herregud, jag är så rädd nu. Jag vill inte se den i lavan. Jag tänkte göra en basement där under så bara finns lava. Du, jag kan hälla vatten över. Du får lite cobblestone. Så kan jag göra nether...
portal och bara ge. Vi får inte. Och så behöver vi iron och iron. Får vi cobblestone och gör en nether portal? Va? Du sa om vi häller vatten på den får vi cobblestone och då. Ja, men jag menar obsidian. Oj, jag drar, jag slog till mig där. Oj, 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 oj. Vad är vi behöver? Vi behöver en iron, liv. Men det... Ser du? Liv. Ett liv, precis. Jag sparar... Jag sparar lite senare faktiskt, jag tar det sen. Oj, oj, oj. Så, jag tar det sen. Inget jag behöver stå och göra nu. Det låter ganska coolt, såhär bubblar under mitt huvud, bara blubblubblubblubblub. Ah! Oh, tjädrar! Åh, oh, vad det blev! Okej, okay, jag borde steppa igen det lite bättre. Oh. That was close. Very close. That was close. Das wist close. Okej, okay, det var verkligen inte tyska. Jag gick i tyska förut, men... Jag lärde mig inte så mycket. Eller bara för att jag typ inte gjorde några läxor. Mm. Men det var min gamla skola det. Mm. Den som du går på. Du ska byta. Jag vet. Men alltså är det så att det ska vara en fotbollsplan där? Jag har också hört det, men jag vet inte. Eller är det bara någon som har bara trollat med dig? Ja. Du får inte säga vilken skola det är nu, kom ihåg det. Du får inte säga vilken skola det är. Annars får jag pipa och pipa det. Annars kommer de veta var vi bor. Oh nej. Vi bor faktiskt i Stockholm. Stockholm var det? Ja. Ja men ska vi ta en kaffe på... Stockholm. Stockholm. Jag tänkte komma på en gata, men jag kan inte inga gator där. Nej. Vi bor ju här, det kan vara alla gator. Ja, såklart. Nej, vi bor också i Göteborg. Det kan man säga. Ja, vi bor i Gotham City. Gotham City, precis. Så att ni behöver bara på en sån här lampa med Batman så kommer vi. Eller Terrahera. Terrahera-loggan. Jag om vi ens har gjort det än. Jo, det har vi säkert gjort. Hur fan är jag redan nere vid Bengtsson? Om du har gjort... vad heter det? Din gubben. Hur fan var jag redan nere vid Bengtsson? För att you went to bed. Vad roligt. Okej. Nu ska vi springa. Ta mig till kyrkan, du. Nej, tack. Buri. Okej, jag springer. Du springer. Du är nästan där. Du springer. Light, grains, fint. Kan vi få vitt av de här då? Light, grey, die, eller vad du. Nej, vet du. Jag kan inte. Hur uttalar man det? Die. Die. Oh, just, die. Det är bara, die. Die! Die! Eller borde jag ha, jag vill gärna ha blåa. För det vet jag att det är väldigt snyggt. Men då måste man ha lapis, tror jag. Jag tror man kan få det genom en blomma också, men... Just det, bara det finns blåa blommor, men... Var hittar de blåa blommorna? Blåa finns det snyggt. Sådana blå glass paints. Paints. Jag ser dig. Paints. Jag har lust att spela typ en spela häxigt med någon. Okay. Ja, hopp, önskar jag med. Vi kan göra, men det kan vi inte för att det går. Liksom. Det fungerar inte i världen på det sättet. Men jag gillar att veta det. Jag har inte spelat häxor, jag har faktiskt aldrig gjort. Men jag har spelat... Vad sa du? Jag tänker på precis, den är riktigt bra. Fast det blir klart till slut när man är en fladdermus, då blir det lite för OP.
Då kan du bara flyga runt överallt och bara what the fuck. Fast det är väldigt fint när man bygger hus sånt, för man kan göra liksom möbler och det är väldigt fint. Sånt. Det är väldigt, väldigt fint. Mm, det är det. Det är superduper fint. Vad sa du? Hör inte, jag har massa får. Vill du ha lite ull? Okej. Gör din säng. Ta gärna lite ull. Här har vi en... Här, där borta är villagen som jag stackade av förut. Du borde komma med så går vi träna tillsammans. Vad sa du? Jag har inte ovanför marken. Det lät jättekul. Jag har inte marken än. Tre behöver man, så en, alltså två, så... Det var, alltså tre, så... Det är lite grisar också när jag nu är här. Vi behöver börja farma, känner jag, för att... Det där grisar och sånt, det liksom... Det håller sig inte i längden. Du kan börja göra det då. Ska jag börja göra... Ja, min farm. Min farm ska jag kan visst börja göra.